Ja. Jeg kommer nå. Hva det var for noe? Han behøver hjelp litt her. Hva skulle du med denne til? Hammeren? Skulle fikse taket. Og takgreiene. Takgreiene? Ja. Takstenen. Ja, takstenen. Må fikses. Den da? Hva skal du holde på med? Hva skulle du med dem til? Og stenene nede i båten. Hva skulle du gjøre med dem? Altså, jeg så hva du gjorde nede i skogen. Altså, hva du snakker om? Hvorfor har du en sånn her elpistol? Nå gir vi oss. Okay. Slutt da! Slutt! Om jeg får gissa så hadde du tenkt ta hammaren och slå ner mig, binda mig, köra ut mig i båten och sänka mig i sjön med de stenarna. Rensta. Det som jag... som inte förstår dock är... vad skulle du göra med sågen? Så jeg liker en flyt, og da tenkte jeg å skjære opp i biter. Nei, men Lars, skulle du stykke meg? Du kan jo ikke ens ta en stykke rått kjøtt. Men alltså, vad tanken var du tänkt säga till folk? Att jag bara, ja men Lisa gick bara hemifrån och hon kom aldrig tillbaks. Skämtar du med mig? Det var din plan. Du är så jävla korkad. Men du, det som jag verkligen, verkligen, verkligen skulle vilja veta är varför. Vad har du för idiotiskt motiv till att vilja mörda mig? Vi kan ju starta med att du är en lögnaktig jävla utro
hore. Nei, forstod du. Da jeg kom hjem en kveld og du skulle øve med denne klassekameraten din. Nå var det ikke akkurat replikkene for deg i kjeften. Så du skulle slå ihjel med min hammare og stykke meg på grunn av Diego? For at jeg knullet med noen annen? Ok, men nå vil jeg at du tenker et varv til. Tenk så at det knaker. Jeg vet at det er svårt, for det er ikke mye som hender der oppe, men forsøk. Når tok du meg senest? När tillfredsställde du mig senast, Mr. Tvåjuck, och så ska jag sova? Fan, jävla hore! Jag kan inte säga att jag är förvånad. Ett idiotiskt motiv, en idiotisk plan, en idiotisk snubbe. Min plan däremot. Här snackar vi en helt annan nivå. Vad var din plan då? Inte var. Är. Jakt? Ja, du. Jag hatar ju vapen. Han bara, men kom igen då Lisa. Det blir något vi kan göra samman. Men kan du en gång skjuta? Men Lars kan ju. Så hur svårt kan det vara? Ursäkta för Lisa. Jag är färdig med allt löv så jag tänkte bara sticka. Och tack Viktor, jag för över pengarna då. Tack, jag åker. Ses sen. Vi ses snart. Väldigt snart. Ah, han gör lite småjobb åt oss. Av den enklare sorten. Jeg kommer ikke over håret, jeg. Du er blond. Ja, det var for en roll. Det er en audition. Jeg fikk dem, da. Nei. Nei. Det kommer seg. Trenger bare en god rolle. Er ikke det Lars pleier å si? Jo. Det er det han bruker å si, da. Vi er på jakt i skogen. Jag vill egentligen inte åka med, men du övertalar mig. Jag hatar ju vapen, alla vet det. Så går jag bakom dig och jag snubblar. Nej. Nej, men gud. Fruktansvärt, vilken tragisk olycka. Skjønner. Det er jo der planen faller fullstendig sammen. Hva da? Lisa, du er jo totalt ubrukelig, elendig skuespiller. Du kunne ikke spilt deg ut av en fartsbot en gang, for faen. Du klarer ikke å fake en forbannet orgasme en gang. Den skriking og roping av øynene som du holder på med. Jeg er sikker på den Diego stukker dum i høyet som han er. Skjønner at du ligger der og lyger og holder på. Husker du for 5 år siden? Jeg sa at du burde følge drømmen din og flytte til Norge. Da ljugde jeg. Så det sang etter. Fuck you! Du trodde på alle ordene jeg sa. Du slukte dem rått! Vet du hvorfor? Jeg er så jævlig mye bedre skuespiller enn det du er. Nei. Ja, jeg er det. Du er en fucking bitch. Det är en jävla oduglig regissör. Som den här spelfilmen som du skulle göra. Det är klart att du skulle fucka... Finansiering av folk bort! Och då ger man bara upp, ja, eller? Har du varit för något gjort, fröken? Bivirkning kan inkludera. Ta nu bara så på dig själv, det dumme blåna håret. Tror du att jag får några fler roller på grund av det, eller? Vad är det nästa? Botox? Eller silikon? Ja, det kunde jag faktiskt ha gjort med heller. Du, fuck you! Fuck you! Du är så jävla mycket bättre. Ja, jag vet. Som vad hon heter, den här skådespelerskan, Danielle. Som sa att regissören sa... Åh, herregud, ska du starta med det där igen? Regissören bad henne ta av sig tröjan på provfilmen så han kunde se henne... Det var någon me too bullshit, och det vet du. Hon skulle pröva spela för en stripper, och han måtte passa på att hon kunde... Så du är så jävla äcklig. Äcklig och oduglig. Varje gång jag lyssnar på dina råd så går det åt helvete. Mm. Det var du som sa att jag skulle flytta till Norge och komma bo här. Jag lög, din talentlösa jävla gris. Vad räcker det? Du, nu ska vi klä på oss lite kläder så ska vi gå på en lång, lång tur i skogen som slutar med att jag blåser skallen av dig. Nej, jag tror jag står över det. Gör du? Ja.
gör som jag säger nu så tar jag din lilla hammare där och kör upp den i röven på dig. Tängselskåpet där var med. Absolut ingenting. Är du säker på det? Jag är ganska säker på det. Hvor i faen har du vært henne?